Men där vinner Semjonov i alla fall. En fin passning av nummer 8 som är Alfred Barklund till Semjonov. Lyckas få igenom den. Det var en Linköpingsspelare som läste passen, men han fick inte ta på pucken. Lyckas Örebro svara. Det är nummer 8 Barklund som gör mål. Assisterad av Widmark och